Här lille Sommar, som är 4 år gammal. Hon har haft en kullkillinga som har aldrig flyttat hem nu. Så nu sover vi i en verkligt dejlig familj för Sommar. Hon är så snäll en pige. Hon älskar uppmärksamhet och hon talar verkligt mycket. Och vi syns det är verkligt hyggligt. Hej Sommar, hur går du? Hon ska ultimt hem och hon ska ha en hev. Och hon är verkligen en dejlig pige, så vi hoppas verkligen att en familj ska komma ut snart och hända lite Sommar, för hon förtjänar verkligen det bästa.